Ja, han är ju sönderälskad i SVTs Tunna blå linjen som polisen Magnus. Guldbagge nominerad för sin huvudroll i Comedy Queen, aktuell på Kulturhuset Stadsteatern med hyllade musikdramat Alltid vara vi. Och dessutom så har han en roll i UFO Sweden, och det är en hjärtevärmande och faktiskt ett spännande film om jakten efter både UFO:n och gemenskap som har premiär på juldagen. Hjärtligt välkommen, Oskar Töringe. Tack så mycket. Det låter som att du är en väldigt upptagen person, men du var väldigt upptagen kanske förra året. Ja, så var det snarare. Det var ett intensivt år. Men nu har jag liksom landat lite grann. Det är skönt att gå till teatern och ha liksom lite vanligt liv. Det är inte så himla vanligt, men det, ändå. Det är inte så himla. På vilket sätt är det ovanligt, tycker du? Nej, men att vi jobbar konstiga tider. Jag är borta liksom, mycket på kvällarna och sånt. Mm. Du fick en guldbaggedominering bara häromdagen för din roll som pappa Abbe i Comedy Queen. Betyder det någonting för dig? Det betyder mer än vad jag trodde att det skulle göra, faktiskt. Jag har suttit och kollat på de där galorna som alla skådespelare eller barn med skådespelardrömmar och sådär, och försökt föreställa mig vad det skulle innebära. Och så jag tänkte men man kan inte tävla i konst och hit och dit. Liksom, så där har jag hållit på för mig själv. Men när jag fick det där beskedet så jag inte blivit så glad på många år. Alltså, jag blev så otroligt. Jag kände mig liksom... Det var så fint att vår film blev uppmärksammad på det sättet. Och att min insats faktiskt... att liksom, jag blev otroligt glad. Det är helt, man ska vara kritisk till alla priser tills man får dem själv. Det är lite så det ligger till. Men du nomineras då för rollen då som pappa Abbe till 13-åriga Sasha, och som då ska hantera sorgen efter en mamma som inte finns längre. Vilka utmaningar var det i den rollen? Alltså, största utmaningen var ju att hitta kemin med Sigrid som spelar Sasha då. Men det gick ju lekande lätt, liksom. Det hittade vi på en gång. Men så länge när den satt så gick resten av sig själv ganska mycket. Men man vill ju vara där i de liksom starkaste känslorna som skådespelare. Det är det som är roligast. Liksom. Vi kan titta på ett klipp. Kan du ställa den? Det är inget konstigt att gå hit. Helt normalt. Hjärtat, du är helt normal. Du kan inte hålla på och säga att du ska till tandläkaren och sånt. Okej? Okay. Hallå, vad gör du nu? Kan du sluta? Jag tar en selfie. Här på BUP? Ja. Du vet, det är ju normalt att ta selfies i min ålder. Sluta nu. Men vad? Alla gör det och jag var ju normal, eller hur? Bara lägg ner. Ja, den är ju väldigt fin, den här scenen också. Men jag har förstått jag läste någon intervju med regissören Sanna Lemken, att det handlar mycket om det här med att gråta eller inte gråta. Ja, hur förhåller du dig själv i ditt privatliv? Är du en gråtare? Ja, men jag är nog en gråtare. Jag tycker det är härligt. Ja. Hur gör man när man gråter på film? Ja, alla har sina olika tricks, tror jag. Jag försöker... I det här fallet så jobbar jag mycket med musik. Jag hade liksom skapat en playlist som jag... Jag åkte tåg till, pendlade till Göteborg, och så satt jag liksom och dunkade in den här... Och liksom försökte hitta den här känslan. Och sen så strax innan inspelning så lyssnade jag på vissa specifika låtar som... Vilken då? Ja, men det är liksom en yrkeshemlighet. Okay. Men det känns väldigt, alltså, det är inte lite som personligt att, kanske. Ja, men det är faktiskt. Ja. If I can't make you love me, tycker jag annars är en sån bra låt. Ja, just det. Om man undrar. UFO Sweden det är ju det här Norrköpingskollektivet Crazy Pictures som har gjort dem. Vi gjorde ju succé med den här Den blomstertid nu kommer, någon slags sci-fi dystopi. Nu handlar det om UFO. Du spelar en annan pappa där. Ja. Som istället för att göra allt för sin dotter kanske går för sin passion istället. Ja. Hur var det? Det var skitkul. Alltså, det var roligt att jobba med det här galna, fina, varma gänget. Alltså, de är ju helt one of a kind i den här branschen. Alltså, att de jobbar väldigt hierarkilöst och de gör det tillsammans verkligen. Och det var väldigt fint att komma in i det sammanhanget.
Vad ger det dig som skådespelare? Ja, men det är bara fint att vara... Jag tror ju på det sättet att arbeta på. Det har jag gjort sen jag började med teater från början. Att det är en kollektiv konstform. Det måste funka liksom. Och de bygger det väldigt, väldigt starkt från grunden kollektivt. Ja, vi kan titta på en scen där du sitter i bilen tillsammans med din dotter. Skulle väl inte snöa? Nu ställer du rätt fråga. Något där uppe. Större SMHs prognoser igen. Jag hade rätt. Nu kommer han. Gick det bra? Fick du med dig allt? Ja, allting är med. Satellitmätningar och prognoser från 60-talet framåt. Jag visste jag kunde räkna med det, Lennart. Det är väldigt jag har ju sett den här filmen. Den är väldigt spännande faktiskt. Nu är jag ganska lätt skrämd. Okay. Också. Men har du själv någon relation till UFO:n? Nej, förutom att jag tror väl att de finns där ute någonstans. Inte mer än så. Du blev ju fullkomligt sönderkramad, eller är fortfarande, i din roll som polisen Magnus i Tunna blå linjen. Mm. Skulle du säga att det är din liksom genombrottsroll? Ja, det skulle jag väl göra. Jag har varit lite allergisk mot det där begreppet, vad det är för ett... Med att jag har jobbat som skådespelare i 10-15 år innan. Det är därför jag frågar. Ja. Jo, men givetvis har det fått liksom jätte... stor... Alltså jag har fått, det har varit jättekul och det är ju ett genombrott. Alltså. Det är ju det, ja. Hur har ditt liv förändrats? Ja, jag har jobbat och haft ett väldigt intensivt år nu. Alltså men det är ju fantastiskt att kunna... Ja, men kunna vara med och styra lite grann i det där och välja kanske sammanhang och jobb som man är mer eller mindre sugen på. Så. Det är ju en otrolig lyx faktiskt. En bieffekt av att spela en person som blir så omtyckt då i ett väldigt realistiskt drama är ju att man faktiskt kan tro. Sådär. Är det någon som har misstagit dig för att du är polis på riktigt sedan du har varit ute på stan? Nej, så långt har det inte gått. Men det var ju liksom, det var ju mycket prat om dialekten och frisyren. Jag blev kallad hobbit liksom, efter när jag gjorde mina första intervjuer när den kom ut. Då var jag långhårig igen. Liksom. Det hade folk väl problem med, att jag inte hade den här snutfrillan. Liksom. Men vissa verkar vilja ha mig i den där liksom, rollen. De gillar mig så mycket så att de vill att jag ska vara kvar. Men ja, jag är ju inte den. Nej. Hur liksom, hämtar du... någonting från dig själv till den rollen? Ja, jättemycket såklart. Vadå? Nu börjar det landa i hans liksom lätt rasistiska... jag vet inte. Det är allt möjligt. Det är ju, utgångspunkten är ju jag. Liksom. Och sen så får man liksom lägga på, pussla på grejer ovanpå. Men alltså, så att, ja, det finns jättemycket av mig i det. Jag vet att det pågår diskussioner att man håller på att utveckla en säsong 3. Det finns inget besked ännu. Sådär. Får du, om du nu väljer att vara med, får man med och påverka sin rollkaraktärs utveckling? Ja, men lite grann. Silla är ju väldigt... Silla Jackert som skapat hela alltet och skriver nu. Hon har mejlat lite grann om vi har några tankar. Och presentera vad hon är och i sin process och sånt där. Har det någon gång varit så här, nej det här är inte den, så här kan Magnus inte göra, det här fungerar inte? Hon hade någon lätt liksom bizarr idé om att poliserna inför säsong 2 att vi skulle starta ett band. det kändes lite liksom, det hade säkert funkat jättekul, men då var vi så här, är du säker verkligen? Men nu, när du har liksom en annan position, vad har du för idéer fram? Vad är drömprojekten som du skulle vilja jobba med? Ja, jag vet inte. Jag tycker det är spännande att låta saker komma till en också. Men jag är ju väldigt inspirerad av Crazy Pictures och det sättet de jobbar på. Att driva saker med människor som man känner sig trygg och som man ser upp till. Men... där är jag inte riktigt än, men att skapa mitt eget filmkollektiv. Men de är så coola, så jag beundrar dem väldigt mycket för det. Mm. Ja, du kanske är med i deras nästa rulle också, man vet aldrig. Kanske det. Mm. Ja, tack så hemskt mycket för att du kom hit idag. Och vad spännande att se vad du tar dig för framöver också. Mm. Ja. Lycka till och god jul.
God jul. Mm.